Uppgift 23 eller 22. Undersök om man kan bestämma konstanterna av bi-funktionen f av x. Skriv det. Är lika med ax upphöjt till 3 och därav med bx. Så att funktionen för x är lika med 1 antar maximivärdet 6. Okej, så har vi f prim x är lika med 3x upphöjt till 2 och därav med b. Och sen kanske vi behöver maximie f bis x är lika med 6x. Och den här skulle vara mindre än 6a, ska det vara 3a där 6ax, mindre än 0. Maximi. Från positiv till negativ. Yes. Okej. Vi kan börja med 3ax upphöjt till 2. Därav med b är lika med 0. Så har vi 3a multiplicerar med 1. Och därav med b är lika med 0. Och det ska vara 3a plus b är lika med 0. Och sen vi har, vi kan använda den här också, så har vi maximivärde ju, så har vi 6 är lika med a plus b. Okej, så har vi 3a plus b är lika med 0, sen vi har a plus b är lika med 6. Så har vi, om vi subtraherar, så har vi 2a, den här är 0, är lika med negativ 6. Då har vi a är lika med 3. Så har vi 3a plus b är lika med negativ c 0. Så har vi b är lika med 0 subtraherar med 3 multiplicerar med a. Så b är lika med 9. Där har vi. Ska vi prova nu då om den här. Om vi har 6 multiplicerar med negativ 3. Multiplicerar med 1. Det måste vara mindre än 0 så vi från här. Och därför får vi en negativ 18 är mindre än 0. Det blir bra. Så det måste vara a och b är lika med 9. A är lika med negativ 3 och b är lika med 9. Förlåt.